you are. Okej, vi ses. Hej då. Hej då. Hej, ha det så bra. Ja. I din garderob. Vad har du i min garderob att göra? Ensam härskar nu skräcken. Och framgången är människornas gud. Det är förbannade groggfilosofi. Men verkligheten vågar du inte tala om inför din son. Din son. Skål. Vad bräckt att säga om det då? Ja, det var ju inte Brecht, utan det var Aiskylos. Och liksom du, så är han död sedan lång tid tillbaka. Det finns ingen dödare i världen din. Politisk opposition i statens tjänst. Kan man tänka sig någon mer död? Ja. Att detta är Hades, det har jag alltid vetat.
här är ett sånt helvete så vill jag att vi ska tala om det vi inte ska tala om. Och då vill jag att Micke ska få vara med och höra vad vi beslutar. Jag har aldrig förstått poängen varför barn ska lyssna på beslut som går deras huvuden förbi. Alldeles som dessa beslut är både pinsamma och det är skitiga saker. Skitiga? Ja. Heliga Sture, tjatigare gatan. En enaktare i två evigheter. Ja, det kommer ju att bli som du vill i alla fall. Men jag vill att det här ska ske så skonsamt. Så skonsamt som möjligt. Ja. Micke. Du får inte vara. Du, det här kommer att ordna upp sig. Förstår du bara att jag får prata om det här så kommer det ordna upp sig. Micke. Lägg av! Mamma kan inte lova. Du får inte vara. Lägg av! Jag ska inte. Lägg av! Du kan väl lova att du inte blir. Nej, men lägg av! Micke, du kan väl lova. Sluta kladda för fan! Micke? Djävulens advokat. Ja, du blir så teatralisk. Du, Malm är precis vad det här landet behöver. Malm, han är precis vad det här landet förtjänar. Inte du där nu igen. Hörru du, din företrädare. Den där bilolyckan, var det en olycka egentligen? Akta dig. Det där är farligt. Han kanske hade en sup i fruan också. Marianne, jag begär bara en sak. Att du visar lite stil utåt. Kasta kunden som är så farlig. Så dumma. Vi ska alltid bråka. Ja. Vi har lite olika uppfattning om saker och ting, mamma och jag. Du, jag vet att jag kommer sent hem ikväll. Men kan du inte försöka hålla dig vaken så kan vi dricka te tillsammans. Advokatfrun. Sluta med det där nu. Blir ni sena ikväll? Ja, det blir vi. Ja, men var ni pengarna ni lovar då?
Hur mycket pengar har han fått den här månaden egentligen? Va? Jag kom nu. Strange love. Eller hur jag lärde mig älska bomben. How I learned to love the bomb. Är den klar? Nej, inte ännu. Varför är den inte klar? Jag hann inte! Fan, tar det ämnen inte blir klar. Köpenhamn. Hur går samarbetet med de övriga nordiska partierna? Har ni fått det ifrån? Jag har varit på en affärsresa och den har varit mycket lyckad. Men den kan väl knappast ha något intresse. Men när kommer nästa möte att hållas här i stan? Vi kommer att ha ett torgmöte vad det lider. Ni har ju problem med provokationer och överfall. Inte mer än andra partier. Ja, det var Fredrik. Men, ryktas vi till med att ni arrangerar överfall själva? Sådana frågor svarar jag överhuvudtaget inte på. Men jag har en fråga. Er advokat omkom under... Ja, ah, det är Malm! Det ligger någon sanning i ryktena att... Det är deras möte Katarinas farsa. Det kan inte vara en olyckshändelse. Vad är det? Det är inget. Johan står där. Det blir en extra starkt kväll, va? Thank you.
cards on my plate. I got them. Damn right, I got it. Floor tweaker. Help! My doctor! Now this big Joe man out of town, he told me one day, he said, hey boy, you look at the house on the hill, it's top $100,000. You can be up there. You know what, I'll put you on a hit parade. Hey, come here. Solomon, who does my name belong to then? Sånt smäller. Och då smäller. Och då hajer de. This orange carpet in the ceiling, I love it. I love this orange carpet in the ceiling above. Who left? Mop. The surfer. Kommer Katarina med? Hon kommer när jag kallar. Skitsnack. Kommer hon hit? Han gör det där. Kommer hon hit, fråga. Kanske det. Du ska ge fan i Katarina, har du förstått? Hörru Micke, han tycker jag ska ge fan i Katarina. Kattan kommer när jag kallar. Ge fan i hon kallar henne för katten, hon gillar inte det. Looking for love. I'm running from friend to friend. I'm looking for love in the wine. I'm looking for love in anybody I can find. Thank you, God. Berätta, vad är det som har hänt? Nej, det var Joa. Kan du ge mig bomullen där? Gör det ont? Det är inte så djupt. Vem är det? Morsans älskare. Nu väntar du bara till. Nu ska vi ha kul här. Det är din morsas där. Ja, andra gången. Får du den nu? Får du den? Fy fan, vad äckligt. Nej. Nu ska vi se här. Vill du ha den? Mm. Ja. Va? Nej, men nu. Den här ska vi ju ha. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, nej. Jo. Ta den nu. Vad ska du ha på dig kväll? Den här. Jag ska faktiskt vara obeskull ikväll. Kom, ska jag sminka dig. Vad ska du få sida? Ja, rockabilly. Du vill ha rätt stort, va? Ja, du måste slicka upp håret här. Ja. Vem har du fått det här örhänget av då? En tjej. Ja, vad är det för tjej då? Ja, en tjej bara. Nu, jag förstår. Lite mer
Det blir någonting nu då. Lite spray. Vad gillar du? Ja, skitbra. Gillar du inte mig då? Det är Johan. Jag ska fixa den jäveln. Hajar du? Du är inte klok. Tänk om du gillar mig istället. Skulle du kunna ha det så här igen. Men hej Johan. Johan min älskling. Ska vi dra nu då? Jag tar dem här. Jag tar dem också. Din jacka.
Sådär, sådär. Ja, vad tycker ni? Va? Ylva? Ja, jo, men den är väl fin. Ja. Ja, den här säger allt. Tjena, farsan. Fy för fan, så du ser ut. Hej du, det är dags att komma nu, va? Nu ska vi se här om den här går. Ah! Hej, knä cykel också! Ja, nej, jag klar. Vad är det här? Ja. Så ja. Ja. Så, ja, klart. Ja, då så. Jag tar och fixar fodret på det. Fodret? Ska lagas? Ja. Ja. Snyggt. Vänta, ska jag hjälpa. Förlåt. Förlåt, farsan. Vad fan gjorde du? Tårar i glädjeglåd, farsan. Ännu inte för sent. Bjussa bara på dig själv, var mjuk, mjuk. Men jag, här gör inte jag med dina saker, fy. Varför gör du så här? Det är ett jävla sätt, fy. Vad gör om det? Ett nedlagt sätt. Det här gör jag allt. Alltså, du tänker inte gå ut så där visa bland folk, va? Fredrik. Du tänker inte gå ut. Jag ger bara ut mina känslor som du alla andra kärringar. Man ska inte vara rädd för att man vill måla så bli lika mjuk och god som du. Du tror att jag är bög, va? Tror att jag är bög, va? Vad är det där? Tänk om jag är bög. Va? Tror att jag är bög? Låt bli mig. Låt mig vara i fred. Jag är måla. Vad är det frågan om? Tror jag är bög? Vad fan är det? Jag förstår inte på det. Vad är frågan om? Tror jag är bög? Nej, jag tror inte grannarna säger. Jag tror inte, vad fan håller du? Vad fan skulle grannarna säga? Det går inte ut på det här jävla. Fan, jag förstår inte. Jag förstår vad fan du menar. Får jag gå in med skum? Va? Får man gå in med skum? Ja, jo, eller hur? Jo, visst. Varför inte klädd som Johan istället? Där ska man se ut. Johan frågar, får jag gå in med skitiga skor? Det är hund. Pappa upplever mig som frånstötande. Gör du det, mamma? Jag gör inte alls det. Ha? Linus, lyssna inte på honom. Det gör jag inte alls det. Du ska inte förstöra mina teckningar. Det är bara... Fader, jag älskar mig inte. Det gör jag visst. Jag älskar dig. Jo, jag älskar dig. Jag alltid älskar dig. Nej, jag älskar mamma och dig. Far ditt älsklingsbara. Jag älskar dig. Fredrik. Jag älskar dig lika mycket. Jag lovar det. Pappa, jag älskar dig inte. Jag älskar dig. Du älskar mig inte. Ja. Spring iväg. Ingen älskar Fredrik. Fredrik är skägglös. Sminkad som ett luder. Sen en liten flicka. Och du är en jävla kärring. Nej, men Fredrik, du tänker väl inte gå och visa dig ute bland folk sådär? Men är jag inte fin? Ja. Nej, Fredrik, hörru. Nej! Men Fredrik, vad gör du för någonting? Vad håller du på med? Han gjorde sammet och hon har marsipan. Konstigt. Hej. Fredrik! Ah!
Vänta. Någon Micke, Tommy. Micke! Lugn, nu är alla lugna, okej? Okay? Vi får göra det mycket, okej? Okay? Så, närmare då. Jag som pappa Johan, kom. Kom nu, pappa Johan. Jo, du har gjort det. Om man inte vill så behöver han. Nej, det är klart. Ta plåts. Det var bra. Du har inte alls bra gjort, din jävla idiot. Kort och mycket. Ja. Ja. Mm. Ja. Du är kort och mycket. Ja, ska vi inte. Jag vet inte. Mycket, va? Vad fan, drick mer.
Alla medverkande till Sverige direkt på plats. Alla medverkande till Sverige direkt på plats. En kärring som ringde oss istället för snuten. Hon berättade att det var en karl som är på att bryta sig in i hennes lägenhet. Tjena, Eva. Tjena, hej. Ja, när teamet kom dit då var hon redan död. Så när snuten väl var på plats, då var liket redan filmat. Så fan. Man kanske ska ta med några råd om det ikväll. Om att de kan ringa oss och påverka sin verklighet. Ja. Skapa våldet grejen. Fixa det. Vi ska nog skapa lite odödligt våld ikväll. Det här mötet kan nog ge en del. Varenda gång som de har haft möten så har vi hänt saker. Hejsan! Tjena! Hallå! Hur är det? Jo, det är bra. Ja. Hej! Och vartefter då, så sätter ni er nere vid bussen och du sätter dig där, ja. Och du kommer. Du sitter där och du sitter... Oj, förlåt. Jajamän, ja. Bra. Hörrni, då har vi kort om tid. Det kommer att klara. Tack! Du, jag känner... Ja, den finns i bussen. Bra, bra. Då sitter min lilla mitt. Bra. Du ska ha en mikrofon. Det är ju alldeles klart att vi behöver höra din vackra stämma. Så kommer den. Får vi ett litet röstbord att kolla. Så välkomna tillbaka. Tack. Men ni bussar jag också hörni och bara säger någonting. Sverige direkt. 15 sekunder. Vad får ni? Vad får jag göra? 10 sekunder. 9, 8, 7, 6. Välkomna tillbaka till oss efter nästa program. Då kör vi igång den svenska verkligheten med en diskussion och med ett fylligt reportage om NP:s målsättning och åsikter. Micke, kom ihåg att du inte sover rädd. Du skämmer ut oss för alla, va? Okej? Okay? Jävla barnsligt! Lägg dig inte i det här! Jag är inte barnsligt! Micke, vad har du mellan benen, din jävla fjunfitt? Lägg av! Vad fan håller du på med? Jag gör precis vad fan jag vill och är med vem jag vill. Då är du en jävla hora. Vad fan håller du på med? Thank you.
klockan på mig. Nej, klockan. Den där. Jag på plats. En till, en till. Fan, du måste lyckas någon gång. Den här unga mannen vi gör affärer. Arne Malm, LP:s ordförande. Debatten om vårt program Sverige och verklighet hänger ju samman med debatten om MP som skapar av vår verklighet.
Vi vilar så som vanligt fjulare på en liten åktur. För där verkligheten bränner till. Dit tar vi er. Kosta vad det kostar. Vilken jävla löske. Det var ju balj. Matthew, Matthew, Matthew. Fy fan vad brun där alltså. Vilken jävla kul. Vilken jävla pattan tycker jag. Åh, vilken turkos bär. Fy fan. Dessutom, eftersom vi tidigare har kunnat rapportera om NPs bildande framväxt, kommer vi dels att följa deras möte ikväll. Spela nu, Marianne. Kom nu. Ja, vi står alltså här på torget framför en estrad där om en liten stund Arne Malm som framträder. Inför en stor publik bakom kravallstaket och livvakter. Här står Arne Malm, och känna igen hur doften från sommarens regnlag spred väl lukt i kammaren. Jag vill sen störa dig nu, vi ska ta oss tillbaka. Men nu finns det inget herbarium för dagar och stunder i den. Man tvingas se framåt i tiden och bara minnas och känn. Nu börjar det sluta regna och luften blir hög och klar. En solstråle skär genom molnen, men doften av regn stannar kvar. Tack, tack. Tack ska ni ha. Tackar, tackar. Tack, tack. Och nu, vår kära partiledare Arne Malm. Thank you.
Den här väskan med detta märke är den enda ledtråd vi och polisen har att gå efter. Den 16-åriga flicka Nina hade den här väskan. Ligger just nu på operationsbordet. Polisen finkammar stan efter de andra tre. Alla pojkar som någonstans på sina kläder bär detta märke. En räv. Det förresten. Var du med kanske? Va? Var du med? Var du med? Thank you.
Hallå, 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 är det någon som... Lyssna för fan, det är Micke! Jo, du, kan du be Göran att han... Att han försöker ordna en intervju med en gammal man. Senare natt, va? Ja, visst, det är känsligt. Det griper väl jag också. Men hälsa honom att hon är snygg. Gör så bra i bild. Det skulle vara helst i hemmiljö då, va? Ja, vi är inne på någon förberedande operationsavdelning. Är det okej om jag börjar nu? Du ligger ute nu. Ja. Hej. Vi är från Sverige Direkt. Ja, jag har varit utan vill ni då? Jo, den här flickan som jag fått in här efter attentatet. Ja. Var är hon någonstans? Ja, hon är jäkligt illa. Skallskador och de förbereder operation. Jag kanske kan säga ett par ord till henne innan de rullar in henne på operationssalen, va? Ja, det går inte. Hon är medvetslös. Ja. Var ligger hon någonstans? Där. Tack. Tack. Signaturen! Lägg ut signaturen! Ah!
Undan, undan, Petrus. Var är han? Var är där uppe? Nej, men för helvete. Fredrik! Don't mind that.